Nu ska det handla om eventuella reaktioner från ryskt håll efter beslutet att Sverige och Finland ska ansöka om medlemskap i Nato. Rysslands biträdande utrikesminister Sergej Rybkov kommenterade igår beskeden med orden ett allvarligt misstag som kommer att få långtgående konsekvenser. Men vad innebär det och vad kan vi vänta oss framöver? Nu mm, ska vi prata om nu tillsammans med Hugo von Essen som är analytiker och Rysslands vid Centrum för Östeuropastudier på Utrikespolitiska institutet. God morgon! Välkommen hit! God morgon reaktioner har kommit från Ryssland så här, så här långt. Va, vad är det man har sagt? Ja, det är ju de vanliga budskapen om att Nato egentligen är ett instrument för USA, att Natos utvidgning inte gör Europa mer säkert utan istället förändrar maktbalansen till Rysslands nackdel och att Ryssland därför kommer tvingas ta olika svar. Sen, i och för sig, sa Putin igår eh, vid ett möte att Ryssland inte har några problem med Sverige och Finland. Att om de här länderna går med i Nato så är inte det ett direkt hot mot Ryssland. Men att Ryssland kommer behöva ja, ta till olika svarsåtgärder ifall militär infrastruktur placeras på svensk eller finsk mark. Så då kommer det liksom en mjukare ton, kanske lite grann, än, än från men hur ska man tolka alltihopa? Jag skulle tolka det som Putin säger, att man är medveten från ryskt håll om att man kan inte göra särskilt mycket nu för att stoppa det här. Man vet att man måste morra lite, man måste ge någon typ av respons, visa sig stark. Men man vill också spela ner förväntningarna på det ryska svaret och man vill också spela ner betydelsen av det här, kanske för att inte visa att det här är ytterligare ett tecken på det enorma strategiska misstag som invasionen av Ukraina var. Ändå. Mm. Mm. Vi ska bara lite djupare i vilka, vilken respons och vilka svar vi kan vänta oss från Ryssland framöver. Du har sammanställt några punkter. Där retorik är första punkten. Det är det vi ser nu: de här hoten, de här aggressiva uttalanden om olika militärtekniska åtgärder, om eh, oundvikliga ryska responser för att återställa balansen och så vidare. Vi ser det redan nu och vi kommer få se ännu mer av det. Militärtekniska åtgärder då, alltså då börjar det låta läskigt. Ja, och syftet här är också ju att det ska vara lite vagt och därmed lite läskigt. skapa osäkerhet och rädsla. Men det, det antagligen handlar antagligen om är att man förstärker den ryska militära närvaron i vårt närområde runt Östersjön, i Kaliningrad, Sankt Petersburg men även längs den finsk-ryska gränsen. Det kan också handla om att man har olika militärövningar för att skrämmas i vårt mm. närområde. När det gäller Kaliningrad, är det bara liten detaljfråga. Det är en enklav som mm. man kan inte kan komma åt landvägen från, från resten av Ryssland. Alltså, hur förstärker man det i dagens spända läge? Ja, det är ju svårt för Ryssland helt och det finns ju en liten landremsa där, där Polen och Litauen möts, den så kallade Sovalki-korridoren. Det är en liten, liten landremsa mellan, som, som ja, särskiljer Kaliningrad från Belarus, som man brukar kalla för Natos svaga punkt, mm. eh, som skulle vara extra känslig vid konflikt i, i norra Europa. Då. Mm. Mm. Sista punkten, hybrida metoder, kan du förklara det? Ja, det är ett ganska brett begrepp som innefattar att man med olika åtgärder, olika typer av metoder, det kan vara ekonomiska, militära, politiska, diplomatiska, försöker att sabotera, underminera, destabilisera eller påverka politiken. Och Ryssland har under lång tid utvecklat en väldigt stor verktygslåda med sådana här metoder som man har blivit ganska bra på att använda mot Sverige, men mot alla länder i Västeuropa mm. i princip. Och, och konkret, vad kan det handla om? Konkret kan det handla om till exempel cyberattacker eller mm. desinformationskampanjer, eller som nu häromdagen att man stängde av elen till Finland. Olika sätt att kreativt använda samhällets olika resurser just för att påverka eller förstöra helt mm. enkelt för ett annat land. Med tanke på att vi är ju, ja, inne i en valrörelse nu, eh, det hålls ju riksdagsval här i september, vad, vad kan vi vänta oss där? Vi vet ju om att, att Ryssland var, var med och påverkade under USA-valet 2016, brexitomröstningen. Ja, då kan vi förvänta oss att Ryssland försöker till exempel påverka opinionen i ett sätt på ett sätt som ska gynna Ryssland, eller att man helt enkelt bara försöker skapa polarisering i samhället. Man försöker skapa splittring så att samhället ska bli svagare. Man vill, man vill skada det svenska samhället. Men vi kan också förvänta oss olika ryska försök till cyberattacker, kanske mot hemsidor, myndigheters hemsidor och så vidare. Mm. Men hur mycket av det som du nämner nu eh är nytt, så att säga, eller pågår i detta nu? Det är egentligen ingenting nytt. Det här har Ryssland gjort under många år. Sen har användningen av de här ökat ganska länge och vi kan förvänta oss att det kommer att öka ytterligare då, eh, som, som resultat av den här Nato-ansökan. Men sen är frågan, hade det här ökat ändå givet att spänningarna under lång tid har ökat mellan hela västvärlden och Ryssland och att Ryssland har visat sig mer och mer villiga att använda sådana här och andra metoder för att påverka och förstöra? Mm. Det, vet jag inte. Det hade kanske skett ändå. ändå. Mm. Finlands president Niinistö har sagt att ett väpnat angrepp mot Finland eller Sverige är osannolikt. Delar du den bedömningen? Jag delar den bedömningen av flera skäl. Dels, inte minst praktiskt, Ryssland är väldigt upptaget i Ukraina just nu. Man har knappt resurser att lyckas hålla de ställningarna man har just nu. Man har förlorat väldigt mycket soldater, militär utrustning. Jag tror inte att Ryssland har varken kapacitet eller vilja att starta något krig någon annanstans eller påbörja någon militär kampanj någon annanstans. Men också mer av politiska skäl så skulle det vara svårare, tror jag, att rättfärdiga för den egna befolkningen varför man har attackerat Sverige eller Finland. De har, alltså, vi har inte alls samma betydelse för Ryssland som Ukraina, till exempel. Man skulle ju kunna dra till med den här klassiska att vi måste attackera preventivt, annars kommer de attackera oss. Mm. Men jag tror inte riktigt det skulle räcka. Och dessutom så tror jag också att kostnadskalkylen skulle inte gå ihop här. Som vi har sett i kriget i Ukraina, det är väldigt kostsamt med krig, även för Ryssland. Mm. Jag tror inte att de för, eventuella fördelarna med att attackera Sverige eller Finland skulle väga upp mm. för de kostnaderna. Hur pass orolig är du över situationen vi står i nu? Det är klart att man ska ta det här på väldigt stort allvar. Jag menar, Rysslands brott mot internationell rätt, brott mot den europeiska säkerhetsordningen påverkar vår säkerhet i allra högsta grad. Men jag är inte särskilt orolig för att det skulle komma någon direkt militär attack mot Sverige. Det tycker jag inte man ska ligga sömnlös över. Mm. Tack så mycket Hugo von Essen, Rysslands kännare.